Ja, men välkomna tillbaka. Här är vi vid en stor, vacker och fin ö där vi har slagit ankar. Var en ondsint fågel som släpper stenar på oss. Hajen dog precis. Bara det. Jag har sett ett otroligt stort och snaskigt vildsvin! Okay. Där ja. Just det, du tyckte inte om vatten. Tönt. Hur har man ihjäl det där? Med ett vapen, tack. Spjut till exempel? Ja, men kom hit och spjuta då så att vi är två stycken. Aha. Ja, men aj! Och så fick jag en sten i. Ska vi se. Jag lägger av lite grejer här. Ja, nej men absolut. Ta tid medans din bästa kompis håller på att avlida. Ja. Mm. Nej, men det, är du? Det, ah, där står du. Ja, vänta. Står du och ser på sätet? Ja, det, ja tack. Vad var första gången du har sagt det till mig. Ja, men här där. Borta. Ja. Ah. Vackert. Så. Är du med här? Aj. Ja, men död av din gris. Ja, ja. Död av din gris. Det var ja. Så. Gick jag fick. Aj. Här är lite pilar. Ta det. Topp, topp. Om du vill. Det var bra. De kan behövas. Ja, men jag tänkte det är ändå du som har pilbågen. Ja, som snart har gått sönder. Så att. Om det inte gnälldes i förra avsnittet så fortsätter det gnällas i det här avsnittet. Välkomna ja, ett vildsvin till! Ja, men det var väldigt vad vi... Au! Ja. Kommer! Varför? Ja. Och därför. Var tog det vägen? Där! Aj! Aff! Så tack. Om du skulle kunna bära mig tillbaka till sovsäcken så blir ingen gladare än jag. Okej. Okay. Så kan det gå den här gången. Jo, men nu jag... jag kvartar ju en minne. What comes around goes around. Ja, köta. Ja, nej, men här hänger jag och luktar i din armhåla. Ja, vad härligt. Ja, det. Mamma. Varsågod. Tackar. Jag tackar ödmjukas. Ja, men det var ju snällt att jag fick komma till Ja! Ja. Det är väl bra. Ja, ja men då så. Ska vi se. Jaha, looks good on the trophy board. Jag ser. Jajamän. Just det blev ju inga plankor eftersom jag... Dog. Dog gjorde jag inte eftersom jag fortfarande existerar här. Men jag tog några vildsvinsbetar i mjälten. Ja. Inte riktigt... Då man ska... Det är inte som man ska göra. Nej. Men nu har vi gjort det. Hopp. Vi vet hur det känns. Japp. Och fågeljävel. Nu är min pilbåge så gott som trasig. Och vi behöver igen mer skrot. Så att vi egentligen behöver hitta en annan ö. Ja, men det här är något... Här är ju någon hjort eller någonting. Va? Hej och välkomna till gnäll med på grund av anledning. Vi gnäller hela tiden. Jag fick en... Fick du en sten i huvudet? Ja, mitt i fontanellen. Mitt i fontanellen. Jo, okay, sa du. Var, ja, där ja, men det är ju en get. Okej, fyrfota sådär, men vad, kreatur med horn. Ja,
Ja, okej. Okay. Nej, men om du skulle kunna bära tillbaka mig. Jag fick just en sten i fontanellen igen. Jag ber om ursäkt. Jag ber om ursäkt. Ja. Hej, men... Men... Hej! Move! Ja. Just det. Kanske ska... Ja. Det här är underhållande. Tackar, tackar. 3-2 i dödsfall än så länge till mig. Men känns tryggt att du jobbar på att jämna ut nivåerna, så att säga. Ja, ja. Nej, men det är ju klart. Vi är ju vänner. Ja. Att, ja. Nej, men det här gick ju... Vi har ju inte fått någonting. Jag har inte fått någonting. Nej. Sen så var det ju en dålig botten, och det vi egentligen behöver är ju skrot. Så att vi måste ju hitta någonstans på den här ön där det kanske finns en kista eller låda eller något liknande, och så behöver vi göra det innan massa vildsvin respawnar här. Okej. Okay. Jag tar piken. Jag hänger på dig. Ja, men också blir jag... Okej. Nu är det 3-3 snart. Nej, den där träffade mig och det gjorde bra ont, alltså. Jo, och jag blev just nafsad i... Utav hajen. Precis. Ja. Den kände för att nafsa lite på min lårbenshals. Det är tydligen en delikatess hos hajar, har jag hört. Så. Är det du? Ja, jag slog lite på en... illasinnad fågel i min utforskning efter en kista eller något. Men okej, 3-3. Va? Redan? Ja, men jag har ju inget liv. Jag skulle ju ha... jag orkar inte. Ja, ja, men gnola inte så där sarkastiskt. Ja. Det är... Medic! Lever du fortfarande? Jajamän! Wow! Ja. Close! No cigar! Ja, men det här går ju bra. Jag tycker vi kan ge upp den här ön, för vi dör ju bara om vi kliver i land. Ja, säg att det är mitt fel. Gör det. Men, ditt fel. Ja, absolut. Men jag håller med att... Vi tar oss till en annan ö med bara lite skrot på. Så... Absolut, rätt tankar. Så jag flyttar seglet. Vi får komma tillbaka hit någon gång när vi känner att vi vill komma tillbaka hit någon gång. När vi får de här roliga grejerna. Det kan vara för något som är roligt egentligen, men mottagare och annat, då ska vi ju faktiskt till andra öar och måste dit. Så att, vi får ju... Men nu behöver vi skrot för att vi ska kunna vidare i vårt äventyr. Det har vi ju... Du tjatat om. Med all rätt har du tjatat om det. Ja. Va? Ja. Vi har ju... Ja. 3 skrot, herregud. Månen går upp där borta. Kanske. Ja. Vad säger du där borta? Månen går upp där borta på horisonten. Ja. Ja, vad fint. Nästan vad på er. Vad fint, ja. Ja, jag står här och tittar på månen som går upp. Så, nu fortsätter jag arbeta. Ja, men det tycker jag låter som en bra plan. Ja, eller jag fattar mest runt här, men... Okej, vi har... Alltså, vi har ju inget... Vi har inga basvaror. Nej. Som sagt, vi behöver ju hitta någon annan typ av... Där jag inte dör eller blir medvetslös 3 gånger under 5 minuter. Ungefär så. För det... Ja, det är taget. För det finns ju möjligheter att göra rustningar och allt möjligt sånt där. Mm, jag skulle behöva en hjälm. Det känns bra. En sån här gammal
preussisk hjälm med en spets på högst upp. Ja, jag kan nästan se det framför mig, om man ska vara helt ärlig. Så att, ja. Skulle vara rätt ja. Coolt. Undrar om de har såna hjälmar Warhammer Demon's Gate där. Ja just det, det var ju något Chaos spel. Gate, ja. Demon Hunter eller vad det heter. Fruktansvärt mysigt. Var det det? Ja, det har verkligen en schysst charm. Titta, det var lite på den annan ö, vad trevligt. Men det var lite XCOM-känsla på det va? Oh, ja, det var väldigt mycket XCOM. Det är precis samma idé lite grann med att du får ja, men turordningsbaserat och du har x antal action points och lite annat. Fast det roliga är ju, det finns ju sådär cover och allting annat. Men mentaliteten är sådär att när du spelar en Space Marine så är det inte egentligen så mycket cover som kanske är det viktigaste, utan det är snarare fullt ös på så mycket du bara kan så fort som möjligt. För det brukar vara den bästa taktiken på något sätt. För börjar man springa mellan cover och annat, då dör man bara hela tiden istället för att köra brutalt frontangrepp. Warhammer-universumet ligger ju mig väldigt varmt om hjärtat. Ja. Även om jag inte kan så mycket lore. Ja, nej. Så jag tänkte, alltså det var ju ett bra tag sedan vi hade en riktig jäkla Blood Bowl-match. Hur var det? Du hade väl skaffat Blood Bowl 2, eller hur var det? Det har jag gjort. Ja. Men vi kan ju, det går ju att köra det gamla spelet. Jag kan men jag har ju också Blood Bowl 2, så att det är ju alldeles utmärkt. Jag tror till och med jag har några lag. Ja, det har jag också. Jag har ju mina snottlings. Eller vad säger jag? Mina goblins. Åh nej. Nej. Akta dig jäkligt noga för motorsågen. Men det kanske... Det skulle vi kunna prova vid något tillfälle. Ja, ja. Köra absolut. Några matcher. Ja. Se när du krossar mig fullständigt i Blood Bowl. Nej, det vet jag inte om jag gör. Vi är ganska lika nu. Alltså, det vill säga, vi är bägge precis lika dåliga. Ja, så kan det vara. Nu... Haj! Titta! Ja, och det verkar som vi flyter rätt in mot den. Ja, perfekt! Vi har lyckats! Woho! Så här skönt. Vi har lyckats. Vi har misslyckats med tre öar och ja. kommer till tredje eller fjärde och bara... Ja. Nu så! Här var det mycket botten och annat trevligt. Så att jag släpper ett ankar här. Det gör du. Ta-da! Är du något hajbete eller? Jag har ett hajbete. Du ser ju fruktansvärt töntig ut i ditt grishuvud. Men i alla fall. Så, bra. Nej, vilket haj... Okej, jag kastar i ett hajbete och du hoppar i. Jag tycker det... Ska vi se. Går hajen på dig eller går den på hajbetet? Förmodligen på mig så att det blir Ja! Jag kunde titta och se det på distans här. Det såg så trevligt ut så. Ja, jo. Nej, det såg så trevligt ut. Min bästa kompis blir uppäten av en haj. Ja. Ja, du är så här skönt pervers. Ja. Skadeglädje. Ja, men vad är det nu glädje? Som är fel? Jag är hungrig. Härligt. Lite mango! Där! Några mango skrot, senare. Skrot! Massor av skrot! Jag måste ha skrot! Skrot! Massor av skrot! Var är skroten? Skrot! Skrot! Ja. Du mår bra. Känner mig inte alls stressad över att det är en haj som tuggar på ett hajbete precis ovanför huvudet på mig och jag letar efter skrot och... Nej, nej. Nej, absolut inte stressad. Syre, skrot. Du låter väldigt icke-stressad. Ja.
Så, ska vi se. Mer skrot. Nej, man. Då fanns ingen kista på den här rön. Men vi har lite planker och vi har lite... Kom snart. Ja, det var gott. Okej, så vi... Vi simmar tillbaka. Skrot. Eller hur? Drunknar jag och där kommer en haj. Och jag drunknar fortfarande. Snart slut på liv. Men kan du då köra min doktrin att du liksom svimmar i närheten av flotten? Flotten. Jag står här och tittar på soluppgången istället. Ja, bra där. Där kommer en haj. Tror du? Ja. Vad tog du vägen haj? Är just estetiskt så är det ju ett väldigt mysigt spel. Ja, men det tycker jag. Miljön är ju kul. Nu har 17. Oj. Nu kan vi bygga antenner. Ja, jag har 4 skrot på mig, men det är ja, du. Ja, perfekt. Nu ska vi se, då behövde jag bara en sån här giga. Det hade vi där. Så behöver vi koppattacken där. Så. Underbart att bli så liksom pirrande glad av att man har giga. Ja. Blir som 4 år igen. Ja, jag har, så jag brukar säga, we all have our kinks. Ja. Antenn. Såklart. Det var behöver du nu. Det var någonting hela jäkla tiden. Alltså är det något? Ja, men det är väl lite det som är charmen med sån här survival-spel. Att saknar det mest. Så, nu... Aj, nu lät det som det var en stor äcklig fisk här i mina haser. Ja, men då har vi nog... Hej! Lotat den här. Ja, det var väldigt vad du var glad. Det här. Ja, nu har den här jag gången. Fått igång våran mottagare och allting annat. Så trevligt. Ja. Så att nu vet jag var vi ska någonstans. Ja, det låter ju helt underbart faktiskt att vi någonstans har. Ja, men vad är det? Så jag skulle kalla det framsteg. Så kan man börja fundera på hur man ska få ordning på båten här så småningom. Så får inte batteriet att sluta upp heller, så stänger vardagen så länge. Ja, väldigt vad det håller på. Så. Där ja! Så nu jäklar, behövde jag äta. Det var ju tur att det var hajkött. Jävla Kjellander. Tada! Tada! Jag har lyckats med... Nu kan vi svimma bägge två. Japp. Som, ja, du fattar vad jag menar. Ja. Nu ska vi se. Men vad... vad ska vi göra här näst då? Ska vi se. Vad... kan vi göra härnäst? Vi kanske ska... Helande salva! Ha! Ägg! Aj! Ja, okej. Okay. Ja, Det där verkar som en lovande del. Hur... Det sköna är att... Din tankebana är ungefär så här... Som en kattunge. Som jagar efter en boll. Det är så här... Nu ska jag göra mina antenner helande salva. Ägg! Alltså, lite... Hade inte du något stort... sån här... Vad heter det? Fågelbo? Nej, inte fågelbo. Du menar sån här mussla? Jag slängde den här uppe. Ja, okej. Nej, men då går jag ner och hämtar en ny. Absolut. Nej. Där har vi en.
Så. Whoops. Kan se. Var finns du någonstans? Var finns du någonstans? Fågelbo. Palmblad. Ja, det har ja, vi. Men, ja, men det är nog det vi har mest av på något sätt. Känns så. Det har inte gått åt så många än så länge. Nej. Sådär. Nu ska vi sätta upp ett fågelbo. För då kan vi få ägg. Och det tillsammans med lera kan ge helande salvor. Absolut. Det känns som det är det eller den preussiska hjälmen med spets på som gäller för mig. Ja. Jag förstår precis vad du är ute efter. Kan vi bara lyfta upp ankaret och liksom i alla fall så ja, bra. Så, om jag sätter kursen här nu då, för då ska vi faktiskt så mycket som det hållet. Tror jag väl? Eller? Nej? Vi ska... Okej, vi ska runt den här ön i alla fall. Men, det har ju kommit långt. Nu har ja, det här gick ju förvånansvärt bra jämfört med förra gången. Ja, så skulle man kunna se det. Wee! Intressant taktik att ta sig runt ön, men ja. Ja, vi driftar på något väldigt långsamt sätt. Ja, det känns som att vi kör en vad heter det? Bumpy car-variant liksom. Ja, men lite så här, men det är så mycket full fart vi kan och någon har dragit i kryckan och, men det blev inte bättre än så här. Nej. Ska vi se. För nu tror jag att om jag sätter kursen rätt så kommer vi så småningom nå fram till den där lyxjakten som vi ska ut och härja på. Okej, okay. Ja, det låter spännande. Nej, men... Ja, men... Ja, men titta, här har ju du gjort ett fågelbo. Vi borde ha du... lite... Va? Ja. Vad var det nu som var fel? Att du inte hade lagt märke till det när jag pratade om att jag skulle göra ett fågelbo. Nej, men du tjatade om att du skulle göra ett fågelbo. Men nu ser jag ju att du faktiskt producerade detta också. Ja. Det känns någonstans som om vi kanske skulle... bygga ut det här lite grann. Det är väldigt... trångt? Ja, trångt. Men det är lite... här är en fågel. Ja. Haha! Nu är det en död fågel. Perfekt. Jäkla fiskmås! Fick du något ägg? Nej. Nej, men jag fick lite fjädrar om du vill ha det. Ja, det kan vi lägga en tunna där så blir det bra. Men nu verkar det som att vi är på väg... Ska se, rotera lite åt det hållet. Nej, ska vi se. Ska vi se, jag lägger fjädrarna här. Det känns som vi behöver en kista till för någonting. Ja, 1372 meter till vad vi nu ens kan någonstans. Det kan vara 1372 meter. Sådär, men vi är på väg mot något stort och främmande och vi har en station. Vi ska bygga en ratt bara. Absolut! Min ratt! Ja. Vilket känns väldigt viktigt. Ja, eftersom vi inte har några motorer så känns det ju otroligt viktigt med att. Men det ger lite status och pondus åt det här flytande åbäket. Ja. Så. Vad säger du? Ja, jag kommer upp och inspekterar en stol. Ja. Taget. Du vill ju ha en stol.
Ja, absolut. Det är klart jag vill ha en stol. Man måste ha en stol. Så, kan vi plocka upp lite grejer här. Men jag tror att... Det är väl ungefär det som hände i den här avsnittet. Absolut. Jag blev avsimmad väldigt mycket färre gånger än i förra avsnittet. Så att, jag är nöjd. Jag tar det som en vinst. Sa han. Och nästan drunknade. Ja. Vi lämnar dig där. Alltså, här, du var tillbaka. Ja, tyvärr. Så yeah. Ja, man kan inte få allt. Nej, absolut. Men då säger vi så då. Så syns vi ute på de sju haven igen. Ja, exakt. Jajamän. Ha det gott allesammans. Tjena! Adjö.